bryggan. Nej, det här är inte bra. Det här är riktigt dåligt. Ja, får du springa. Ja. Sjua. Nej. Gick den? Hallå gott folk! Fan att Uddevalla har hämtat kapp nu. Med båten. Ja. Nej, det var en grym fight här du. Ja, det var häftigt. Ska vi låta honom simma hem igen så vi kan ta nästa. Kan vi göra? Ja, gör vi. Hej då kompis. Ses nästa år. Oh, han simmar väldigt fint. Han var nästan uppe i 3-4 minuter. Han var hur pigg som helst. Fan vad fint. Kompis, ses nästa år.